Källström. Zlatan vill ha bollen. Zlatan får bollen. Nickar i mål. Ett snabbt inlägg på Zlatan. Kim Källström som ligger bakom. Såklart var det mycket bra som han kom in. Fint avslut Zlatan, det där han gjort förut. Åttiofjärde landskampen för... Källström igen. Ny boll in. Den här gången mot Lustig. Lustig får chansen! Och Lustig gör mål! Och det är 4-2. Återigen Kim Källström. Vinner boll på mittplan. Den här gången är det ett inkast han får. Lustig ligger kvar. Jag vet inte varför han är där uppe, men angenämt för svensk del. Och sen bra avslut. Hårt från nära håll och riktigt svårt för Neuer att avvärja.